Nu ska vi prata. Han vill bli muslim för att... Är du säker? Jag är säker. Okej. Jag tror att ni har rätt. Va? Jag tror att ni har rätt. Vi har rätt. Sunni. سني va? اوكي. هذا شخص يعني هسه كان عندنا يعني نقاش انا وياه، والنقاش طول تقريبا نص ساعه. فهو حاليا من خلال كلامه اقتنع انه انا على حق، الاسلام على حق، فراح ينطق الشهاده منا من خلال الحلاقه. سيشهد اشهد أشهد ان أن لا لا اله إله الا الله، إلا الله. واشهد وأشهد ان أن محمد Muhammed رسول الله. Rasulullah. Gratis. Jag blir muslim. Okej. Hur ber jag då? Hur ofta ska jag be och sådär? Du ska gå till moskén. De kan hjälpa dig. Jag måste inte be varje dag sådär. Va? Måste jag be varje dag? Inte bara varje dag. Du kan be när som helst. Hur ber jag då? Han- Så här, Va? kan man stå bara och be så här? Eller måste man som man har sett, du vet, de ligger på golvet och... Jag kan inte till dig en koran som vi översätter till svenska. Gärna. Jag skulle säga. Jag kan inte till dig. Ja. Jag kommer komma hit och klippa mig varje gång. Okej. Min tjej bor här alltså. Ja, det är vi kommer. Den är billiga. Det är vi kommer. Så att då kan vi prata mer. Yes. Träffas vi. Jag är här. Ja. Så gör min tjej till muslim också. Yes. Annars Gör det. jag säger jag lämnar det. وراح يجيب زوجته. Sen alla mina kompisar. Så gör vi Sverige till muslimskt land. Det hoppas man. Ja, muslimsk statsminister. Yes. En sunni. Sunni. Det spelar ingen roll. Sunni och shia, det är alla... Ja.